Amalia! Du, jag har ett stort scoop till dig. Gissa vem som fotas i parken just nu! Nu! Är Adrian i parken just nu? Precis nu! Och hjälp! Vad ska jag säga till honom? Samma sak som vanligt. Ja! Sluta! Kom igen, vi ska kila över dit helt coolt och låtsas som att vi bara råkar passera förbi där. Och sen då? Sen bjuder jag ut honom på en fruktsmoothie efter fotograferingen. Och sen gifter vi oss och lever lyckliga i alla våra dagar i ett underbart hus och får två barn. Nej, tre. Och en hund. Kanske en katt. Nej, glöm katten. En hamster. Jag älskar hamster. Jag tycker vi börjar med att råka passera förbi och ser om vi kan få till den här smoothien. Magnifico, super. Kom igen nu, jag vill se lite hunger i ögonen. Kom ihåg nu, cool. Var bara cool. Vi kan inte vara mer osynliga. Okej, då börjar vi om. Såg du det här? Han vinkade till mig. Ja, jag såg också det. Ganska normalt eftersom vi går i samma klass. Bravo, så där ja. Ja, men ge mig leendet som när mamma kommer in med spaghetti. Okej, nej, mamma tappade spaghetti. Och nu måste du äta spaghetti från golvet. Ja, du är arg nu. Nej, pojken äter för mycket spaghetti. Vi behöver mer energi, mer romans. Vi behöver en tjej. Du, jag behöver en statist. Vem? Ja. Se, för att posera med herr Adrian. Du vill inte ha mig. Jag tror jag fått en allergisk reaktion mot det här äpplet. Jag vet precis vem du behöver. Vänta lite. De behöver någon som kan posera med Adrian. Va? Allvarligt? Är den där pojken din kille? Va? Nej. Jag menar, ja. Nej! Kom igen, vad väntar du på? Men vad händer med mamma? Du tar hand om drömprinsen och jag tar hand om fröken Enhörning här. Du vet ändå inte hur man kontrollerar henne. Aldrig! Du är Marinette som är min barnvakt. Lita på mig. Enhörningar, ena er! Nu far vi till Respa och hittar oss lite ledsna bybarn och beviljar lite önskningar. I